Ja. Nu börjar. Och nu fick han till det. Discodrejning! Discodrejning! Alltså discodrejning! Vad är det här? Det är discodrejning! Kom igen, var med här. Nej, sitt. Kör vi. Kom närmare. Ja. Discodrejning! Ja, varsågod, sitt och varsågod. Nu kommer det stå här. Discodrejning! Discodrejning! Vad är det för någonting? Discodrejning! Det är inte fint. Ja. Discodrejning! Det blir jättejobbigt för mig när det havererar. När drejplattan inte går igång. Yeah! Discodrejning! Det är en jätterik, det är ett drejbord, ett diskokula. Han har klätt om och fanskapet snurrar inte. Där var det jobbigt. Discodrejning! Enträgen vinner. Han fortsatte lite för länge och sen lite till. Väldigt bra. Sitt kvar! Den har gått sönder. Här, nästan bästa nu. Ja, det här är det bästa. Nu pikar det. Nu pikar det. Det här är det roligaste han gjort. Ja. Ja. Han har någonting. Ja, han har någonting. Det är något på G. Discodrejning! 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 Titta på diskolampan. Alltså jag orkar inte. Hur sjuk i huvudet är han? Disco! Disco! Discodrejning! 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 Räkmaskin. Åh, vad roligt. Discodrejning! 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 I said discodrejning! Discodrejning! Göra! Det är discodrejning! Discodrejning! Titta på mig. Discodrejning! Vänta. Jag ska... Fan vad bra. Ja, riktigt bra. Fantastiskt. Yeah!